Är du färdig? Ja. Vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Kräm. Torka. Bra. Och så ska vi gå och laga. Nej, men det får du göra. Först måste vi ha sånt här. Ungefär en matsked. Stopp! Okej. Okay. Bra. Och göra av. Sen ska vi ha löken här. Här är lök. Här måste vi sätta på korken igen, Zelda. Ja. Här är korken. Ja. Den låter bish. Nej, inte nu. Vi måste vänta på att det låter psh, på att det är tillräckligt varmt så att det börjar fräsa i pannan. Nu. Är det varmt? Nej. Inte? Fräser du nu? Kan vi, ska vi gå in med mer saker nu? Japp. Är du redo? Ja. Är ni nu då? Den. Kryddor? Ja. Ska du bli med de här? Vad är det här då? Ja. Vad är det? Kopiga. Jajamän. Det gör inga ditt på papper sen. Vad är det här? Vad är det här då? Kallika. Köttfärs. Köttfärs. Eller blandfärs. Så. Och så kan du hacka på den. Nu kommer det där ta ett litet tag, Zelda. Vet du vad vi kan passa på att göra då? Varm. Om du plättar ner. Plättar ner? Ja, och så tar du det här. Och så ställer vi det där borta i disken. Ja, så kan vi göra lite nytta medan det där fräser. Där? Ja, det blir bra. Är vi redo att gå in med nästa? Ja. Vad är det då? Vad ska vi i? Där. Oj. Vad var det där då? Hoppsta. Ja, det gör ingen. Pappa tog upp det där. Vad var det för någonting? Kopiga. Nej, krossade. Krossade. Kross. Tomater. Kross. Tomater. Vad ska vi i nu då? Vad har du där? Vita bönor. Så, bra. Oj, det var mycket kvar. Jag fastnade. Oj, jag måste ha salt också. Ja, okej. Okay. Var kom vi där då? Jag måste ha den salt. Så, och så är det i den. Vad gör du, Zelda? Städar. Ja, bra.